Det bästa med att jobba som slussvärd är helt klart att man får träffa så himla mycket nya människor. Man får så mycket ut av det, av att ge sig lite av sig själv. Ett litet hej kan leda till en intressant dialog. Det kan hända att det uppstår lite svåra situationer, men då är det alltid tryggt att veta att man aldrig är ensam på Göta kanal. Man har alltid sina kollegor nära, eller så har man arbetsledare bara ett samtal bort. Om man tycker om att arbeta utomhus och gillar att träffa människor och är beredd att ta det ansvar som krävs i det här jobbet och tycker absolut att man ska söka. Det är jättekul!